Ja, Gabriel. Vad säger du efter första halvleken här mot Norrköping? 4-1, men hur känns det? Nej, men jag tycker vi första, alltså de 15 minuterna i alla fall, så dominerade vi spelet. Man ser på resultatet 4-0. Tycker det är en av våra bästa starter hittills, men sen hamnar vi kanske lite i deras spel. Fram och tillbaks, håller inte bollen så mycket, så lyckas de göra mål. Så jag vet inte, vi får skärpa oss i andra halvlek på. Var det en överraskning att de plockade ut målvakten och körde jokerspel så pass tidigt i matchen? Överraskning, ja, det är klart, det är ganska tidigt första halvlek, men samtidigt vi får bredda på det liksom. Eftersom de ligger under med 4-0 så kan ju allt hända. Men de gör det väldigt bra tycker jag. Vad ska ni göra för att de inte ska kunna fortsätta på det här spåret i andra halvleken? Nej, men det gäller att pressa dem mer och försöka hålla boll, våga hålla boll även fast de går högt i press. Jag tycker vi har kanske slarvat lite, försökt skjuta bort den ganska mycket. Även fast vi har tekniken och så för att kunna hålla bollen när de pressar. Ja. Jag tycker att de gör helt rätt som går över till jokerspel, för att så länge det är 4-4 där ute så är ni snäppet bättre tycker jag i de flesta situationer. De har några farliga kontringar, men annars har ni full kontroll och pressar dem rätt högt också, va? Var det en tanke? Ja, alltså de första, alltså 4-4 så faller de ju hem ganska mycket och då lyckas vi spela bollen ganska mycket för de låter oss göra det, men sen nu slutet här så gick de upp mycket högre och kanske lite överraskning, jag vet inte, men vi förväntade oss det också liksom, så lite vårt fel. Kan du berätta om dina mål också? Ja. Kul att de kommer. Ja, äntligen. Nej, men första målet, jag passar upp till Adnan och följer upp spelet där som vi pratade om lite innan matchen också. Andra målet, jag följer bara upp liksom, jag tänker att det kommer en retur eller något, så lyckas jag få bollen. Ja, härligt. Snygga mål. Och du var ju skadad förra säsongen, hade det lite jobbigt och har kommit tillbaka nu. Känner du någonting av skadan eller hur är kroppen? Alltså skadan är inte kvar så, men det är klart muskulaturen är inte riktigt lika stark som den var kanske innan skadan. Och det är ju självklart liksom, det är inget konstigt, jag var borta 10 månader. Ja. Men det tar tid, men just nu känner jag mig ganska bra, så det är ingen fara. Nej. Ja, härligt, för du har ju blivit uttagen också till VM-kvalet här, de två återstående matcherna. Berätta lite om de två första matcherna i VM-kvalet. Hur kändes de? Ja, nej, Nordmakedonien tyckte jag vi spelade väldigt bra. Vi gav dem en överraskning skulle jag säga. Jag tror de förväntade sig mindre av oss. Mot Italien, och vi visste att det skulle vara en tuff match, bortaplan. Ja, vilken häftig match. Men samtidigt så tycker jag inte vi kanske kom upp i nivån som vi vet att vi kan göra. Så två matcher nu, vi får se till att komma upp på nivå helt enkelt. Ja, ni åker först ner till Nordmakedonien, va? Precis. 3 mars tror jag. Och sen så är det ju en jättehäftig match i Gävle när Italien kommer dit. Så får vi åka och kika på er där. Ja, det får ni göra, verkligen. Ja, men nu är det fokus på den här matchen. Så lycka till i andra halvlek. Ja, tack så mycket.